Shooter taxar och med viss panik i rösten över inkommande flyg. Egen last, 6 stycken jaktrobotar. Fan, vi ser bra ut, Skippy, som vanligt. Det är det vi var på. Jag hoppas ni är lika bra mot FM:erna som vanligt då. Det återstår att se. Det är en annan sak. Men vi är 57 nautiska från Godata. Kutias. Jag misstänker att de kan tänkas vilja skjuta på mig på marken, men jag får helt enkelt ta det bra med det dåliga, so to speak. Linead med banan. Då sätter vi igång. Får massor av elektronik i luften här alltså. Det är 5G-strålning och sånt. Ja, jag vet. Så nu har jag dött corona. Ja, precis. Kanske jag kan ta ledigt imorgon. Nej, jag vill faktiskt inte ta ledigt. Jag värdesätter varenda jävla dag jag har på det där stället. Nej, men det är trevligt. Alltså, det gick från nyhetens behag till en vecka med jag vet inte riktigt. Jag vet inte. En vecka med liksom lite dålig arbetsmoral till fan också, jag har bara 1,5 månad kvar där och jag vet inte hur länge till det blir. Ah, ja. Men nu kommer jag antagligen behöva fokusera mig på luftstrid här. Så. Yes, tre okända kontakter min klockan 1. Vi byter till robot. Och sen så får vi se, de är aningen utspridda. Mer fientlig elektronik i luften. Fäckers. Jag har tappat visuellt på en av kontakterna i alla fall. Det kanske var lite smuts på skärmen, vad vet jag. Jag bränner av bränsle i alla fall i... Där! Det är 33 miles ut. Okej. Okay. Shooter engaged, Tiger. Ska vi droppa tankarna, Airfix, kanske? Ja, okej då. Okej, fuck it, här kommer han igen. Okej, då drar vi in magen så vi kommer förbi och fram. Nu börjar det tuta lite. Ja. Där är den jäveln. Vi har klockan 11 har vi F5 och höjd okänd. Inget visuellt än så länge. Nu jag ska säga att jag har dem väldigt visuellt. Jag har en klockan 12. Om ni förstår vad jag menar. In your sight. Fox 2! Jag tror jag ser något upp klockan 11 där. Splash! Okej. Där fick den jäveln. Har ingenting än. Men jag går upp och ser om jag kan möta skiten. Shooter spanar efter mål 2. Där! Någonting bakom mig.
Men, ja. Jag är lite nyfiken på att se hur det står till med mitt flygfält bara, med tanke på att jag har legat fullständig afterburner de senaste minuterna. Där har jag en, han ligger bakom oss. Flygfältet ser intakt ut. Han kommer mellan oss. Nu. Ja, så han. Ja, nedanför dig och så vänster. Ja, jag har honom. Har du läge så säg till bara. Ja. Shooter tar höjd. Jag ska se vart ni befinner er bara alltså. Ah, där. Ni är committed med en beta och två stycken F5-or. Ni har också en beta som är på väg bort från er, men den kan jag hantera. Ja, det är någon beta vi kan. Du har en din klockan 3. Nu din klockan 6. En F5. Fox 2. Miss. Visuell kontakt, ja, två kontakter klockan 12. Vill ni att jag ger mig in i striden med era F5-or? Jag har er visuellt, jag har inte visuellt på betan. Jag går in och hjälper till. Försöker... Ja, jag hade honom. Jag får gissa mig till vad som är en F5 och inte. Det här ser ut som en F5. Jo, det är en F5. Jag fick en. Sort of. Fox, du. Mr. Kamikaze. Splash! Jag fick den andra. Snyggt. Du kan ju ta en på det närmaste flygfältet. Om du tar nummer 4 så spawnar du mycket närmare. Erik. Gudauta precis blev precis perforerat, men det gör ju inget. Det finns en taxibana. Jag kommer behöva använda den, för jag ligger redan på typ 50% bränsle med tanke på hur mycket jäkla... Vi har ett gäng C-101-or på väg in också. Det är fattat. Jag ser också att RFX precis har startat. Jag går efter B1-an så går jag ner för bränsle sen. Ja, okej. Hur var det pipa? Det är pipen en hel del, ja. Jag ser en robot som flyger. Det är nog Circuits. Circuit, du har någonting bakom den så tror jag. Jag ser Circuit där. Yes, det är jag som går upp precis bakom Circuit. Jag går så upp bakom Circuit. Han har någonting bakom sig. Ja, där ser jag en C-101. Tror jag det. Får ingen ton. Can't get a tone. Too close for missiles. Switching to guns. Han sköt på dig. Nej, jag tror inte jag har så mycket kvar. Nej, jag har inga styrfen någon gång. Nej, det var Circuit. Jag borde ha sagt att det var Circuit, men... Fox 2! Ja. Splash! Betan är borta. Du kan glädja dig åt Circuit att han var död kort efter att han hade träffat dig. Airfix, du har en C-101 kvar där borta. Jag kommer att hjälpa till. Ja, jag har ingen visuellt på honom. Jag tror jag har visuellt på dig, men inte på honom.
Vänta, nu ser jag. Nej, det var fallskärmar. Han håller på att smyga sig upp bakom dig, så jag tror jag ser ett flygplan, men det borde vara dig. Så om jag bara kan få syn på vad det i helsike. Du har flugit in över land nu och han befinner sig fortfarande över havet. Yes, jag är över. Men jag ser honom inte. Man tycker att jag borde ha gjort det vid det här laget. Jag ser, han är passerat precis fallskärmar nu. Yes, skrittes. Jag ser fallskärmarna, jag ser inte honom. Han går in mot mig verkar det som, så jag går full gas och undan manöver så får du ta honom. Yes. Jag har 40 i bränsle kvar, jag stiger brant. Jävlar. Jag tog inte skottet, jag trodde jag skulle... Det är lugnt, jag försöker ta mig därifrån, jag ser honom fortfarande inte dock. Vilket är jäkligt galet. Han och jag är typ några hundra meter från varandra just nu. Jag har tappat visuellt på dig också bara. Men jag har energi nog att ligga här uppe för att... Ja, jag tappade bort honom, jag fick en flame out här. Där, jag ser dig men jag ser inte honom. Är du på väg ner i vattnet eller? Nej, jag är lugnt. Jag är på låg höjd bara. Yes, jag ser dig. Han borde ligga bakom dig då alltså. För han... Han var ju nära dig. Varför ser jag honom inte? På riktigt. Jag borde se honom. Jag går in över fältet. Där! På... Nu ser jag honom. Var är han? Där ser jag någonting. Jag kan liksom inte riktigt beskriva den lilla detaljen just nu om han ursäktar. Han stiger. Ja, jag har syn på dig. Ja, jag stiger också. Jag försöker jag försöker göra någonting liksom. Jag vet inte riktigt vart han tog vägen nu. Ja, han är precis, jag flyger förbi honom här. Det är så jäkla roligt. De svåraste fienderna på hela det här uppdraget, det är alltid C101-erna. Det är faktiskt... på tal om det, vi har en våg FM-or på väg in också. Så han kommer få sällskap snart. Jag ser dig och honom. Ja, har du ett skott så säg till. Jag går i position för att ta ett skott. Men sen så kommer min bränslesituation kräva att jag landar. Yes, jag kommer ha ett skott på honom om snart. Fox 2. Yes, ta ditt först. Miss. Min envelope rök där, men jag svänger in bakom honom. Jag tror dock att jag kommer in lite för fort, så... Box du! 24an drog iväg från mig. Jag kan inte skjuta den här vinkeln. Ja, jag är på väg in igen. Jag ligger på 25% bränsle. Är det du som ligger i solen? Ja, det är det nog. Ja. Jag försöker hitta honom bara. Vi cirklar över fältet. Jag ser dig. Ja, jag bryter och går in för landning. Box 2. Trodde jag. Jag går in igen. Jag borde ha ett bättre läge nu. Kom igen då. Jag har två stycken 24 år kvar. Och så flyger han in i solen. Den där roboten spårade inte. Den gick passera rakt framför. Oh! Box 2.
Det var sköt jag någon robot ens? Oklart. Jag har en 74 kvar på vingspetsen, men just nu så... Se, vad har jag i bränsle? 20. Jag kan ta det. Vi har F5 på väg in. Jag har en robot kvar, så vad vi än har för förstärkningar på väg, må de komma fort. Jag är på väg. Men jag är långt ut. Fox då? Helvete vad de inte träffar, alltså. Yes. Nu har jag nog inga robotar kvar. Jag går in för anfall mot... head to head. Fan också, jag wastade den roboten som jag hade kvar. Nej, den avfyrades aldrig. Men helvete vad jag inte har bränsle nu. Jag ska se om jag inte kan gå och ta den där F5 som ligger högt. Han flärar. Det kommer inte rädda honom. Fox du. Tack för att du dog. Så. Shooters bränslestatus är mycket kritisk. Jag måste landa omedelbart. Vi snackar 10% och faller för varje sekund typ. Jag går in för omedelbar nödlandning på taxibanan. Tar du taxibanan så tar jag plattan då. Förbereder reversator. Sen så borde automatkanonerna förhoppningsvis... Ja, jag har någonting på min sexa. Oh, det kan vara en tiger, men i sådana fall borde jag verkligen vara tillräckligt långsam och i svängen för att tigern ska tappa centen. Jo då, han... Jag är i princip slagit av motorn i väntan på reversatorn. Se upp. Ja, jag är nere. GTS. Jag är också på väg ner. Någonting har låst på mig. Någonting skjuter automatkanon för att täcka oss, vilket är väldigt trevligt. Ja, det är den som låter naturligtvis. Shooter nere på marken, reverserar. Så, då tänker jag faktiskt att jag backar till plattan istället för att köra hela jäkla varvet runt. Tut, tut, tut! Det borde göteborgarna i crowden känna igen vad det är för signal. Ja, här kommer en Viggen som har tappat nosvingarna. Vem har tappat nosvingarna? Det var en fransk Viggen som har tappat nosvingarna. Ah. Den hade bara små stubbs kvar. Piratkopia. Wow, helvete. Vi dansar lite med Viggen också. Tydligen idag. Jag tror att den här C-101 som jag fightades med i alla fall fick slut på soppa precis. Damp den ner i sjön eller? Nej, nu ökar motorvarvet bara sjönk sådär drastiskt. Det kan också innebära att den dras in. Alltså, C-101 är lite intressant i och med det att tillsammans med Spitfiren så är det ett flygplan som
jag verkligen ville ha. Fram till dess att jag faktiskt prövar den under free weekend och bara, nej, det här planet är inte för mig. För jag hade väntat mig att C-101 skulle vara mycket mer avancerad än vad den var. Liksom, lite mer modernt coinflygplan. Nej, där hade jag faktiskt väldigt mycket fel. Och Spitfire var ju bara en fullständig vettvilling att flyga. Så, 9% bränsle stannade jag på. Och det finns en skadskjuten F5 som är på väg hem nu också. Nej, den där C-101 verkar fortfarande ligga kvar och kurva med Skippy och Circuit. Så den är fortfarande glatt med i leken.